God morgon och hej. Jag har inte vloggat någonting förrän nu. Men vi har lämnat campingen och är i lilla Linköping just nu. Vi skulle gå ut gamla Linköping. Jag vet inte. I alla fall. Vi har precis gått ur husbilen, typ husbilen står där på kamp. Så skulle vi bara gå en jättekort sväng och jag har inte borstat håret eller någonting så att det ser typ helt crazy ut. Men jag orkar inte borsta det, det får liksom vara så. Vi ska bara åka dit typ hela dagen idag, men vi ska även till Dollarstore så därför tänkte jag vlogga ändå liksom. Men jag tänkte kanske filma lite när vi går här så ska ni få se. Nu är vi tillbaka i husbilen igen och nu så ska vi åka till Dollarstore. Så nu är vi här vid Dollarstore så nu ska vi gå in, så häng med. Vloggen slut. För jag mådde ganska illa den här dagen och jag var lite trött och jag kände verkligen inte för att vlogga, så därför valde jag att avsluta vloggen här. Men tyvärr så orkade jag inte säga någonting eller så, men sen så åkte vi bara hem efter detta och det kommer komma en Stockholm-haul så ni får se allt jag köpt. Men jag hoppas att ni gillar mina Stockholm-vloggar även om den här blev väldigt väldigt kort. Så får ni ha det så bra så ses vi i nästa video. Hej då.